varmt välkomna tillbaka till Studio Kalmar FF. Idag med Petra Len, Marcus Rosenlund och Rasmus Sjöstedt. Häng med! Studio Kalmar FF presenteras av Unisport, Ålems Sparbank. Studio Kalmar FF är tillbaka. The show must go on, var det någon som sa. Någon var det. Någon var det. Oklart vem. Hur mår vi? 4-2 i Röva uppe på Tele2. Vad är klubbchefens reflektion? Reflektionen var som brukligt att även i den förlusten där så satt vi väl och grinade en stund på morgonkaffet. Sen kör vi framåt. Det är starkt. Vi är ganska duktiga på det. Vad säger du, Pet? Om förlusten? Ja. Vad ska man säga? Nära men ändå inte riktigt nära, kändes det som. Man var där och nosade lite grann på ett bättre resultat efter 1-1 och gå in i paus och ha den möjligheten att växla upp. Och sen spelar man faktiskt bra fram till 2-1 och så blir det 3-1 direkt. Och så gör man 3-2, men man skapar inte mycket efter 3-2, utan istället får ju Johan Karlsson göra 2 monsterbrytningar. Och sen kommer den sista då, sen är det ju godnatt jord. Så att, inte helt orättvist. Verkligen inte. Nej. Och ett enormt tryck som är svårt att beskriva inne på Tele2. Vi får hit Rasmus Sjöstedt lite senare. Jag tänker att det blir ett bra tillfälle att prata om matchen och den kommande matchen mot Sundsvall. Men du är ju här, Marcus. Ja. Det är kul. För 10 minuter sedan så stod du i kassan i kansliet och sålde t-shirtar och biljetter och... Jag tror inte det finns många klubbchefer i Sverige som står där. Och du gillar ju kommersen. Ja, jag tycker det. Jag började idag för att vi hade lite sjukdom och lite ledighet. Ja. Så tänkte jag, då får vi dela upp det. Och då kunde jag inte sälja en biljett. Jag visste inte vad man gjorde. Men du kan sälja både sittplats och ståplats utan att liksom fundera på det. Så jag lärde mig någonting idag. Det är väl kul. Och för er som sitter där hemma och kollar på studion och kanske inte alltid är här på Guldfågeln Arena... då pratar vi inte match utan liksom vardagsmässigt. Det är ju en jävla fritidsgård. Ja. Kan vi komma överens om det? Ja, det kan vi. Alltså, Friskans var extremt mycket fritidsgård. Då var det ju liksom, då satt det ju ett gäng gubbar liksom i stort sett i flera år och bara satt ja. Och de kunde ju sitta liksom inne på kansliet. Ja. Men det är jag som sitter. Exakt, så är det inte riktigt nu. Nu är det ju mest bara Måns Linge och Mattias Lyer. Nej, men det är skämt åsido. Det är ju ändå en härlig känsla. Ja, det tycker jag. Jag tycker det är gemytligt och trevligt. Och vi oftast 90% tiden är det glatt. Alltså, vi har ett leende på läpparna och jag tror att det hjälper till. För man har ju tuffare dagar, så är det bara. Och ärligt talat, Kalmar FF har ju historiskt sett fått rätt mycket kritik att det inte har varit så öppet. Idag var ju Lindbytvättens röda matta utrullad och liksom öppen dörr. Man gillar ju ändå det. Ja, men det är klart ska så. Det är ju trevligt. Men det är också för att det finns saker att sälja, eller hur? Ja. Den passningen får du fint med att jag ska börja med. Ja. Nej, men vi har ju den här fantastiska boken, ja. Röda hjältar, som kommer släppas. Den har smygsläppts, men förbeställningen kan man ta på nätet. Men den kommer släppas ordentligt på söndag, både i shoppen och ute på arenan faktiskt. Och då kommer författaren Andreas vara här och man kan signera boken också med författaren. Sen finns det faktiskt en sak som jag tycker är grymt häftig. Mm. Det är en fin barnbok, jättebra barnbok, men funkar även för vuxna. Inuti boken så har man ju då, när man springer runt här på arenan på söndag, så finns det ju då en liten sektion här bak där man kan ta sina autografer från spelarna. Ah, det tycker jag är, det är vältänkt. Det var genomtänkt. Smart. Ja, det var smart. Så att om man nu inhandlar boken på matchen på söndag, så passa på och ta lite autografer också av våra spelare. Ja, och som alltid i föreningar i medgång så finns det också medgångssupportrar. Det är också ett bra sätt för kanske nya fans att lära sig lite om Kalmars historia. Mm. Ja, mycket bra. Den kan man köpa på nätet. Man kan köpa på nätet. Förbeställningen nu och sen på måndag eller söndag blir den premiär. Då säljer vi den här butik och då säljer vi den också på nätet. Sen finns det att köpa. Ja.
Kul. Märker ni att trycket har varit annorlunda nu med tanke på att det ändå har varit, bortsett från Hammarby borta då, alltså, säljer vi mer? Ja, det gör vi. Absolut. Man kan jämföra förra året som vi sålde mer än året innan och året innan dess, så tror jag vi ligger någonstans runt 30% högre i år. Och då vet jag att boken och den kommande jultröjan kommer boosta försäljningen ännu mer mot vad vi tidigare år. Får du prata om den kommande jultröjan? Nej, jag får inte tala om den. Då blir Henrik Andersson arg på mig. Så att jag, men det kom en jultröja, ja, och den är jättefin. Ja, verkligen, jag har ju fått se den. Jag ska ha ett exemplar. Ja, ja. Och spelarna skulle ha ett ex, så det, vi får se hur många som blir kvar. Vi får se när marknaden släpper den då. Ja. Det blir intressant att se när det kommer. Otroligt spännande. Men för att vara bara en match kvar så är det ju mycket som händer i föreningen. Ja. Ska vi försöka liksom ta oss igenom vad vi har framför oss här nu till sista matchen? Ja, men innan vi tar framför oss så vill jag ta bakom. En sak som jag noterade, jag satt och jobbade lite med siffrorna. Vi passerade 100 000 besök, eller publiksålda biljetter igår. Det tycker jag är lite häftigt. 100 000. Det innebär att vi minst kommer landa på 6 700. Med tanke på det vi säljer fram till matchens slut, jag tror vi landar runt 7 000 mot Sundsvall, så kanske det blir 6 800 i snitt i år. Det finns ett år som har slagit det första året här, 8 000. Det är helt otroligt. Sen är vi detta 2022, det näst bästa året. Det tycker jag är coolt. Och därför har vi tagit in vår expert Peter Allén som ska kommentera detta. Mm. Om någon hade sagt till dig för 2 år sedan, eller 2,5 år sedan, att kan man få komma ha en sån här publiksnitt, hade du kunnat tro det? Nej, kanske inte så här mycket. Det trodde jag inte. Men jag trodde däremot att det skulle bli bättre. Jag trodde på riktningsförändring. Jag trodde på att Henrik Nyström skulle kunna tillföra någonting som gjorde det attraktivt att gå på fotboll igen. Och jag trodde också att man skulle få resultaten med sig. Men kanske inte i den här farten. Och att det har gått så jäkla bra och så snabbt, det trodde jag inte. Så att det är väl bara en spegelbild av det som sker ute på fotbollsplanen då. Och det är ju kanske det fortfarande det viktigaste då, argumentet för att folk ska komma hit, att det finns någonting att erbjuda. Och det är ju fotbollen. Vi hade ju en episod i början av året där vi hade en workshop med publiken och Peter satt med som lite maestro och skulle lära oss andra hur det funkar. Och vi satt och brainstormade kring hur man kunde dra folk till arenan. Mm. Och Peter satt tyst och lyssnade i en timme. Sen levererade han två meningar. Resultat på planen, hur vi spelar fotboll, that's it. Ja, det är en klok analys. Nej, men jag hoppas det är en kombination av det Peter säger och sen andra saker vi gjort. Eller jag vet att det är det. Mm. Men allt fler människor i Kalmar och i omnejd vill ju vara en del av den här liksom, folkrörelsen. Hur tänker ni rent? Liksom, för alltså, det är klart att det är viktigt med det sportliga resultatet och spela en underhållande fotboll. That's it, så att säga. Men det finns ju andra saker. Vad pratar ni om? Nej, men jag tror mycket rekryteringen av unga. Jobba med skolorna och jobba med de grupper i samhället som har det tuffare. Jobba med de organisationer som jobbar mot de här, till exempel Stadsmissionen, Rädda Barnen tänkte jag säga, men Kvinnojouren och Fryshuset, att liksom jobba tillsammans med dem, det tror jag på sikt kommer leda att vi får en ny publik och en yngre publik. Och det har vi redan fått i år, det har vi sett. Skolungdomarna som kommer hit och ser det som ett kul event att vara här, se på fotboll, som vet att ungdomar också hänger med varandra. Det är väl jättebra att de hänger här då. Så att jag tror det är en kombination av det. Och sen har vi ju då ekonomin som ändå är liksom själva fundamentet till att göra allt det här. Liksom. Den har vi fått läsa om att den är god, eller hur? Jo, den är god, tycker jag. Jag tycker den är... Det som skulle kunna bli som körsbäret på kakan så, det är om vi vinner i förvaltningsrätten. Då blir det kanonbra, men det kommer bli ett bra resultat i år. Jag ska gissa någonstans 5, 6, 7 miljoner plus ungefär. En omsättning som landar på 73 miljoner kanske, vilket är ett steg framåt från förra året, som vi tyckte var bra då. Så att vi är snart uppe på den målbilden som vi hade 2026, då vi ska upp på 80 miljoner. Vi kanske kan nå den snabbare, på samma sätt som vi nådde publiksiffran snabbare. Så att, nej, men jag tycker vi mår bra. Hur ser bufferten ut då? Bufferten? Eget kapital. Vi kommer upp på någonstans runt 17 kanske. Mm. Vilket är då någonstans de här 24-25% av omsättningen som vi siktat på som en målbild. Jag har sagt det, tror jag, att jag inte ut med dig Peter, jag vill gärna upp över 20, som man säger att man har liksom en krockkudde om någonting går fel något år. Det kan det göra, en felsatsning. Till exempel så säger jag, för att locka med publik till arenan, så tycker jag att man behöver kanske göra någonting utanför arenan också, inför match. Vi hade Världens barnloppet, och den miljön som var kring den matchen, den vill jag ha på varje match. Jag tycker det var fantastiskt att se. Fullt med barn, vuxna, det var aktiviteter, det var lite tävlingar och grejer. Så ska det vara. Och det är klart, där måste vi våga investera för att locka nya åskådare. Och då kan man inte göra en match. För då tror jag att det måste sätta sig på samma sätt som vi har envisa med andra saker. Att man måste köra hela året.
då kan du utvärdera sen. Annars så tror jag man går fel fort. I ett större allsvenskt perspektiv, om vi jämför oss lite, det är väl så att det är ett år kvar på Discoverys avtal på rättigheterna och det ska förhandlas om igen. Vad kommer det innebära för KMF för ett nytt tv-avtal? För det vi har fått lära oss nu, det är ju att fotbollen är intressantare, eller allsvenskan är intressantare än någonsin. Ja, ligger ju topp i alla mätningar. Ja, tittar man på den som kommer från Upplevelseinstitutet, så vi var ju bakom hockeyn för ett tag sedan. Nu drar vi ifrån från hockeyn, vilket innebär att det är allsvenskan som är den mest intressanta ligan i Sverige. Nej, men det är väl vore fantastiskt. Jag vet att kan vi få upp baden på samma nivå som hockeyn ligger på, skulle innebära x antal miljoner till KMFF. Och det är ju rakt ner i fickan. Så det är klart att det är betydelsefullt. På samma sätt om det skulle bli mindre pengar så går det åt andra hållet. Sundsvall hemma då, söndag, 15.00. Sista föreställningen här på Guldfrågorna för säsongen. Hur känns det? Känns det bra? Eller nej, men jag hade nog kunnat tänka mig 10 matcher till. Nej, men jag tycker matchen... På tal om hockey. Jag tycker matchdagen är... Även om jag är nervös så är det inte så himla rolig att göra, men jag kan vara inte sagt otrevlig mot vissa människor. Ja. Så tycker jag det termsmomentet, det är det man liksom lite grann lever för. Sen på söndag, i och med att vi ska då hylla faktiskt och avtäcka en ny Wall of Fame, Jens Nilsson, så ser jag fram emot den ceremonin också. Jens har gjort ett fantastiskt jobb under lång tid i Kalmar FF, för att han får liksom den utmärkelsen som han förtjänar. Det tycker jag skulle bli kanonkul. Så jag ser fram emot söndag på alla sätt och vis. Det kommer bli bra med folk på läktaren. Jag vet att Henke har sagt att de ska köra full fart på planen, så att jag hoppas det blir en skön och trevlig avslutning. Och Jens får ju den här utmärkelsen när han fortfarande är aktiv och kommer vara. Hur viktig är Jens Nilsson för KMFF, Peter? Jätteviktig. Det har han varit under lång tid. Egentligen först som fotbollsspelare naturligtvis. Exceptionell målskytt och den senaste tror jag faktiskt som föreningen har tagit fram från egna led som forward. Och det kanske inte är så bra egentligen. Nej. Jens var bra i varje fall. Och sen gled han in i den här ledarrollen. Och där har han ju vuxit som ledare tycker jag. Och idag har han ju ett stort ansvar i Kalmar FF som teknisk chef då. Att han ser till det som sker innanför de kritade linjerna från akademi upp till A-lag. Det är ju han som, inte bara han, men han leder ju det arbetet så att säga. Så för fotbollen är han ju oerhört viktig just nu och har varit. Och så var han ju också en del av den här riktningsförändringen man bestämde sig för efter 2020 då, tillsammans med Jörgen Pettersson i första hand då. Så att nej, det är nog otroligt viktigt att man har en sån konstant kvar i föreningen som jobbar väldigt mycket i bakgrunden men som gör ett jäkla stort jobb. Så han är ju given på Wall of Fame, det tycker jag, helt klart. Enig. Och som inte det var nog, vad händer mer på söndag? Det är ju så att jag har hört rykten om att det ska släppas en ny FF-låt. Ja, en ny inmarschlåt. Ja, som också det är en ny FF-låt. Ja, men en inmarschlåt är ju tungt. Ja, och det som jag tycker känns jättebra i hjärtat med denna låten är ju att den är skriven, text och musik av Rasmus Elm och Lars Lindqvist. Som tillsammans har skrivit den här låten som jag tycker är fantastiskt trevlig och passar bra på det enda målen ska använda. Så jag känner, wow, det kommer bli häftigt. Och den här låten släpps imorgon. Ja. Idag är det torsdag och imorgon är det fredag. Fredag, ja. Så släpps den. Och alltså, det här är ju breaking news. Mm. Det är ju en bomb. Ja, det blir häftigt. Hur vanligt är det att en före detta fotbollsspelare, tränare, skriver en inmarschlåt till sin förening? Ja, kanske inte en fotbollsspelare på den nivån. Nej. Det är möjligt att det hände i division 4, det vet jag inte. Men nej, det är ju helt otroligt. Ja. Jag har aldrig hört talas om det. Ja. Det är lite andra figurer som brukar för, Joel Alme och Marcus Krunegård och sådär. Ja. Så att, men vi har Rasmus Elm. Joel Alme som för övrigt spelar ikväll på Söderport. Tips. Men på riktigt, Lars Lindqvist är också en figur som har börjat ploppa upp här på Guldfågeln. Han är ju här på matcherna. Och, absolut, och han var ju ambassadör för Världens Barnloppet och hade ett framträdande med sitt band där. Så att, Lars, det är fantastiskt att de två tillsammans, Rasmus och Lars, har satt sig och gjort där. Det tycker jag känns fantastiskt bra. Fantastiskt. Och den här låten, vilken plattform kan man lyssna på den här? För det kommer ju, folk kommer sitta på uppdatera knappen hela... Vi kommer släppa den på hemsidan, sen misstänker att vår marknadsavdelning då släpper ut den också på de sociala medierna. Ja.
Och Spotify kanske också. Gud vad gammal du blev nu, Marcus. Är det någonting mer du vill tillägga? Ska vi släppa in Rasmus Sjöstedt i studion? Ja. Hörrni, Sundsvall kommer hit på söndag. Det kommer bli den sista föreställningen här på Guldfågeln Arena. Matchstart 15.00. Kom hit, hylla Jens Nilsson. Lyssna på den nya inmatchlåten. Köp boken. Inte jultröjan. För den har inte riktigt kommit än, men snart. Nu tar vi in Rasmus och pratar lite fotboll. Studio Kalmar FF presenteras av Unisport, Ålems Sparbank. Vi är tillbaka i studion där vi också har fått igång AC:n. Känner du det? Men framförallt har vi fått in Rasmus Sjöstedt. Tack. Hej. Hej. Vi har en lite märklig relation du och jag. Vi syns ju antingen här eller på plan eller när vi lämnar barnen på skolan. Ju. Ja, stämmer. Ja, det är de scenerna. Det är där vi träffas. Ja. det är där vi träffas. Hur funkar det att vara fotbollsspelare och lämna på skola och få det ihop? Ja, absolut. Vi har ju ganska mycket tid får man säga. Men det funkar bra. Nu är mina barn är börjar bli lite större. Ja. Så det börjar bli lite enklare. Sådär. Lite mer fotbollsintresse också. Så är det roligt. Ja. Kul. Mm. Det är inte mycket strul när man ska klä på dem då. Nej, de kommer få bråka varje morgon om vad man ska på sig. Nej, det funkar inte nu i november. Så här. Kan ta några som tål vatten och sådär när man ska ut. Då. Det är väl också lite det vi stämmer av varje morgon. Ja, hur har det gått? 20 minuter tog det hallen idag med gallskrig. Därför var det ju extra speciellt att se er ute på Tele2. Alltså en sån, vilken inramning. Mm. Alltså häftigt. Hur var det att spela match? Ja, det är ju kul och inspirerande framförallt. Sen var det ju, resultatet var ju en annan bit som inte var så roligt. Men alltid kul att spela sådana matcher. Framförallt när det betyder något också. Så. Mm. Och inte i någon negativ riktning, utan det var mer positivt. Och sen även se alla supportrarna som har tagit sig dit. Också häftigt. Mm. Skitkul att se. Så det är väl... Det blev väl liksom en liten final under säsongen typ. Liksom sådär kan man väl summera. Det blir ju en häftig folkrörelse någonstans. Alltså, bortsett från det sportsliga så skapade ändå det sportsliga möten. Mm. Vi var rätt många gamla Kalmarbördiga som fick en ursäkt eller en tillfällighet eller möjlighet att träffas. Då. Så det får man ju tacka för helt enkelt. Ja, eller vad säger du, Peter? Om att åka till Stockholm? Ja. Jo. Men jag förstår den när inramningen måste ju varit magisk att spela. Liksom. Vi var ju inne på den med Henrik Rydström här. Liksom. Ändå att det blir ett mentalt spel också för spelarna. Mm. Att det här trycket då, liksom, att man upplever saker kanske på lite olika sätt. Om man är i Värnamo eller på Tele2. Mm. Känner man av det som spelare också? Ja, det gör man väl. Kan väl säga nu som försvarare då, kan man väl säga vid inlägg exempelvis, kanske rinner för långt eller går ner till Ricardo som kan fånga den, men det blir ändå det här suset liksom, att, och sen kommer någon med en fot nära typ att, oh jäklar, kunde de gjort mål där? Eller liksom så här. Det är väl lite de upplevelserna ibland man kan känna liksom. Och även kanske vid straffsituationer. Man kan väl känna liksom, nej, det är ju ingen straff, men sen så börjar man efter bara några sekunder så börjar man liksom, var jag på honom eller inte, för publiken är ju liksom så här intensiva och vill ha någonting för det liksom, så. Är det risk för att man i överambition överarbetar? Ja, det är det väl också. Alltså jag tror det finns väl, det är ganska svårt att hitta den där rätta anspänningen i sån match, alltså man ska ligga liksom, det är svårt att alltid ligga 100, alltså komma upp i sin 100%. Så man brukar alltid försöka komma så nära 100% som möjligt. Men i sådana matcher så kanske man ligger på 110. Mm. Och då kanske man liksom går ut för hårt. Och liksom så här, eller så kan man inte kommer man inte upp tillräckligt nära 100%. Att det låser sig istället. Uh-huh. Alltså kanske bara liksom kommer upp på 80% eller vad det nu är. Liksom så, så det är väl lite... Det är väl det som är trixet där i de matcherna. Så. Om man tittar på den matchen, kan du se så här i efterhand... Det fanns de tendenserna i olika situationer? Men det kan man ju. Och i och med att vi förlorade med så kan man ju liksom alltid se tillbaka. Liksom, vad kunde vi gjort annorlunda? Det är ju några situationer som vi normalt sett under säsongen har löst. Där de gör mål. Liksom. Så. Beror det på det trycket eller att han blir bra också? Jag tror det är en blandad kompott faktiskt. Man ska liksom inte
förringa deras skicklighet heller så, utan att bara säga liksom, men vi var inte bra typ, men vi kunde ha gjort det bättre, samtidigt som att de är skickliga, det ska man inte glömma. Jag pratade med, jag vet inte om det var Lars jag pratade med kanske, men vi delar väl den upplevelsen att det är typ Häcken och Hammarby som vi har mött som vi har känt är de bästa lagen liksom. Individuellt skickliga spelare. Ja. Och då tänker vi ju kanske mest deras offensiv då. Ja, just det. Så vet jag inte hur våra offensiva spelare ser på deras defensiv. Nej. Kanske tycker de är skitdåliga, men, men det är de två lagen jag håller högst i. Nu släppte ni in 4 mål på Tele2. Det var ju 5 i fjol, så det är ju ett steg i rätt riktning. Ja. Ja. Så. Men tittar man på säsongen i helhet så har ni ju gjort ett jäkla kliv solida. Mm. Nu har vi bara släppt in 27 mål i år, så här långt. Och 39 i fjol. Så. Mm. Nu tror jag inte ni släpper 12 mot Sundsvall. Men, så det blir ju bättre. Betydligt bättre. Vad beror det på, tror du? Ja, alltså, bra fråga. Vi reflekterade häromdagen också faktiskt. Kollade lite sådär. Och i fjol spelade vi lite, då spelade vi med 3-4-3 också. Stora delar av... Jag tänkte fråga om det. Ja, stora delar av säsongen. Ja. Liksom, och jag menar då vid inlägg och centralt i banan är man ju oftast fler spelare då ju. Men ja, jag vet inte. Alltså, dels att vi har väl behållit spelare, många spelare från i fjol. Mm. Ja, främst centralt i banan ju. Och liksom att ja, det tar ett tag att liksom få ihop en grupp och förstå allting. Mm. Det är sällan det går liksom över en säsong. Kanske inte ens 2. Sådär. Så det känns som att vi liksom kommer närmare och närmare in på det Henke vill uppnå. Liksom, så. Men du har ändå bytt 50% av backlinjen i år. Ja. Och ändå lyckats, lyckats få ihop det. Mm. Men det är för att ni har behållit kanske centrallinjen på ett annat sätt. Då. Ja, nu ska jag inte säga att det är endast därför. Men med sen skicklig scouting och rekrytering och sådär liksom, så... Så det är mottagliga spelare som kom in och liksom har kunnat anamma den fotbollen vi vill spela och kunna bidra direkt. Och sen har ju du och Lars hittat ett bra samarbete naturligtvis. Mm. Kan du berätta lite grann från början liksom hur du startade samarbetet och vad ni har gjort för att liksom växa ihop på ett bra sätt? Det började väl i fjol får man väl säga, när Douglas skadade sig. Han var ju borta x antal månader på, ja, om det var sommaren om jag minns rätt, när vi gick ner på en fyrbackslinje. Ja, det var på sommaren. Ja, så började jag och Lars spela. Och vi är ju, ja, för det första så kommer vi väldigt bra överens, vi är väldigt goda vänner. Så. Och sen känner vi väl liksom att ja, det funkar bra, han är ju stor, jag är väl lite snabbare. Så han skriker Lars när han går i luftduell eller faller in bakom. Okej, okay. Vad enkelt det låter. Ja, nej, men vi behöver liksom inte... Lars! Nej, men vi behöver inte kommunicera så mycket faktiskt. Det bara flyter på liksom. Jag vet till 99,9% vad jag har Lars i de flesta situationerna i stort sett. Och jag hoppas att han känner likadant då med mig. Så ja, men jag känner väldigt ett tryggt samspel liksom. Mm. Och skicklig på, och även med boll, alltså så, inte bara försvara. Så. Nej, för ni deltar ju mycket i uppbyggnadsspelet ju. Ja. Så. Mycket mer än du kanske har varit med sen tidigare. Ja, betydligt. Ja. Nej, så det är skitkul att spela fotboll. Men om man tänker man går och tittar på träningen så kommer ju alltid du och Lars nästan alltid tillsammans. Mm. Och ni, innan träningen börjar så är det ni som står och latchar med bollen och så vidare. Ni är lite grann som målvakterna. Alltså en liten sån här enklav. Vi håller oss för oss själva. Ja. Nej, men Henke har väl kallat oss farbröderna någon gång. Så här. Jag har stått när man har varit. Vi liksom haft avbyta på en träning och vi stått och kollat och haft händerna bakom ryggen så här, och stått och pratat och tittat på träningen så här. Och mumlat lite så här. Ja, mumlat lite så här. Men nej, men vi kommer bra överens så. Men hänger ni utanför fotbollen också? Ja, det gör vi. Ni gör det? Mm. Okej. Okay. Vad gör ni då? Ja, vad gör vi då? Ja, vi äter väl lite. Jag är ju på Postgatan med Martin Ställe. Okay. Och... Käka lugnt. Lars. Nej, vi kollar lite fotboll tillsammans och sådär. Okej. Okay. Men du är ju 30, Lars är 31. Om man tänker framåt, och vad kan ni utveckla, tycker du, i ert spel tillsammans? Ja. Nu är ålder en siffra, jag vet. Ja. Nej, men bra fråga.
Vi skulle väl kunna bli lite mer verbala, alltså lite mer kaxigare kanske. Okej. Ja, lite där storstadsattityden kanske. Tycker att vi är bäst, störst och vackrast. Jag vet, nu vet jag inte, jag har aldrig varit i Drammen där Lars är från, men det är en stor stad sådär. Och jag är ju från Färjestad på Öland och det är inte heller så superstort. Så. Men det är väl lite det vi skulle kunna utveckla. Liksom. Sen finns det ju säkert andra saker på planen. Henke kan säkert säga 10 grejer liksom, direkt. Sådär. Men just det kanske liksom, sådär, främst. Mm. Hur gör man det då? Ja, nej, men man får väl träna på det bara. Man får bli ett svin. Nej, men man, det går ju alltid att försöka på träning. Liksom, så. Jag kommer ihåg när jag intervjuade dig före säsongen 2021. Då, så var det ju lite så här positionsmässigt, var du skulle landa. Du kom ju då från Grekland, va? Närmast. Då hade du spelat lite mittback. Ja. Och innan dess hade du spelat som defensiv mittfältare då, Israel och... Ja. Vad var du med? Ja, vad var jag? Cypern. Just det. Och när du var här då tränade du som mittfältare där på vintern ju. Och du spelade högerback i någon träningsmatch. Men sen landade du till slut ändå som mittback. Blev det ett lyckat positionsbyte på det sättet, tycker du? Ja, det måste jag säga. Jag hade inte klarat av att spela en mittfältare i dagens Kalmar FF. Alldeles för liksom odynamisk och liksom orörlig och men allt liksom sådär. Det Henrik kräver och resten av ledarstaben kräver av en mittfältare i Kalmar FF idag liksom. Det hade jag inte fixat. Så ärlig kan jag bara säga liksom. Så absolut. Sen tror jag liksom att just den fotbollen vi spelar passar ju mig. Det är ju skillnad om man ska slå 60 meters bollar ner mot hörnflaggan kanske. Sådär. För jag får väl ändå se som en mindre mittback. Nej, det är absolut ett lyckat drag. Jag kan väl känna nu när man är 30 och ska fylla 31 att synd att man inte fick testa på det tidigare kanske. Alltså så. Ja. Sen är jag jättetacksam för att jag fick kliva upp som mittfältare och på ålderns höst också. Så. Men det har varit kul att liksom få kanske vara 26-27 där man är idag i alla fall. Liksom, så. Och få börja med, göra den här resan. Ja, okay. Men precis. Ja. Lite så. Liksom. Just kanske i Sverige så är man ju mer åldersfixerad. Utomlands är man ju inte lika åldersfixerad. Nej. Liksom. Nej. Så. Men vad känner du att du har i kroppen då? Just nu så känner jag mig som jag var 22 typ. Jag tycker alltid att du har lite krämpor och grejer. Både du och Lars, där har ni också gemensamt. Ja, ni spelar hela tiden, men det är alltid ont. Ja, jo, men det är sant faktiskt. Men det är lite så här för att vem som har det värst. Det är bara för att man ska ha lite ondare än vad Lars har. Men alltså, det känns bra. Alltså så. Liksom ingen tanke på att någon gång kan ta slut. Det har jag absolut inte nu. Nej. Så det känns som så länge man kan bidra och känna att man är fräsch och tillför någonting. Så, sen vågar man ju inte lova att man kan hålla i 7 år till. Liksom, men en 4-5 år. Får inspireras av Romario helt enkelt. Ja, verkligen. Kolla upp vad han gör. Liksom, barbecuesen han har på sommaren. Men nu när vi pratades då också 2021 så sa du att du hade ambitionen kvar att ta dig ut. Igen. Finns den kvar? Ja, både ja och nej. Den resan, alltså jag tror inte det var kanske någon 2021 som trodde liksom så här, över halvan blir svårt liksom. Då var väl ingen som sa det, men målsättningen kanske var liksom så här, bara vi hänger kvar nu eller så här liksom, eftersom åren innan och så där. Men nu får man ju liksom blodad tand på, jag vet, jag gjorde en intervju när jag skrev på typ så här, men jag vill vinna Svenska Cupen med Kalmar FF. Liksom och liksom folk bara, men är han dum i huvudet eller? Ja, men lite så. Men när man står här idag, 2 år senare, så är det ju, liksom, det är ju realistiskt. Eller liksom, kan ju hända idag. Liksom, för så bra är vi. Jag har inte svarat på frågan. Men jag tycker det är kul att liksom få vara med på den här resan. Och just med Kalmar FF också. Så. Men i mer närtid då ska ni möta Sundsvall och där förväntar sig många att ni ska
ta den här 3 poängen och eventuellt kanske då hitta den här 4:e platsen och med lite tur då kunna få en Europaplats också på det. Hur hanterar man en sån match? Ja, alltså vi har ju pratat lite om liksom, ja, innebörden av vissa matcher då, nu på slutet. Att, ja, liksom, är det någon som tycker att det är jobbigt eller känner att det är press i och med att vi kan ta en Europaplats? Och, ja, många har ju blivit, eller liksom, många har ju visat ett större intresse av Kalmar FF och vilket är skitroligt som spelare. Mm. Och sen ska man väl säga att det är väl liksom för många så är det en ny situation. Kanske liksom att vara i toppen och liksom kunna, ja, ta sig ut i Europa eller liksom, mm, ja, som man inte är van vid. Så det är bra att vi samlar på oss erfarenheter, så, men samtidigt så kunna avsluta säsongen och liksom tömma det sista och ja, få tacka supportrar och ja, allt vad det är på guldfågeln. Vi frågar ju Rydström också om han såg fram emot ledigheten som kommer snart då. Gör du också det? Nej, det gör jag inte. Du gör inte det? Nej, december, ingen rolig månad att vara ledig. Nej. Faktiskt. När vill du vara ledig då? I juli? I juli. Lycka till. Nej, men både ja och nej. Det är liksom, ja, det är kul att spela fotboll och träna och träffa killarna i omklädningsrummet och sådär. Så, och det blir ju en ganska lång ledighet om man ska vara ärlig så. Runt jul och nyår och så är det väl okej. Liksom, då har man lite att göra, men annars så är det inte så. Min äldste går i skolan med, så han är ju där liksom och ja. Ska man underhålla barn hela ledigheten så. Kommer du få lite Lars-abstinens då? Ja, lite. Jag får ringa till en FaceTime lite så här. Han drar väl till Norge antar han, han blir ledig. Ja, jag tror han skulle göra det. Okej. Okay. Mm. Ja. Avslutningsvis, match då på söndag som vi var inne på, Sundsvall. Jens Nilsson avtackas, som säger, det gör han ju inte. Han hyllas ju och blir en del av Wall of Fame. Vad är din relation till Jens? Min relation till Jens är ju, det var ju han som ja, tog mig till Tipselit. Han slash Nyberg får jag väl säga. Men nej, Jens har betytt jättemycket för mig. Jag vet inte om jag har säkert nämnt det någon gång tidigare, men jag tycker det är superbra av föreningen, men jag tror faktiskt att Jens var på vägen innan om jag ska vara ärlig, men ja, nu vet jag att han ska upp i alla fall, så nej, jag tycker det är skitroligt och superkul för Jens. Så han har betytt oerhört mycket för Kalmar FF, så helt rätt. Och den nya inmarschlåten då? Vad säger du om den? Har du hört den? Nej, jag har inte en aning om att vi ska ha en ny inmarschlåt. Spännande. Bara det är en anledning att komma då på söndag 15:00. Det är kul att du twister det. Ja, det är för det här är kul att få veta det. Big surprises. Vi kom ju åter, men kom till Guldfågeln Arena 15:00, så biljetter köper ni på kalmarff.se. Tack för att ni tittade. Du har inte hört den nya låten alltså. Nej, jag har inte.